Ja, bronsmatchen är precis avslutad här. Det blev en fin avslutning för er. Ja, jätteroligt att få vinna sista matchen och få med en bronspengar. Jättestolt över spelarnas prestation och bättre känsla när man vinner sista matchen också. Helst vill du vinna en guldmedalj, men en bronsmedalj och speciellt för Finland här med 5-1, det känns jätteroligt. Ja, hur ser du på just att ni klarar av att ladda om så pass snabbt och mindre än ett dygn? Ja, det är det jag faktiskt mest imponerande av spelarna. Det är inte helt lätt. Och det var spela 3 gruppspelsmatcher, kom hit i måndag, spela en tuff semifinal igår. Så gör vi 5:e matchen nu på 6 dagar. Och, det ska de ha cred för spelarna också här. Så att, extra god känsla nu såklart. Om du får summera lite grann och prata om vad du tar med dig härifrån, hur låter det då? Ja, framförallt att vi är, använder ordet motståndskraft. Vi är svårspelade. Jag tycker vi har fått upp ett bra försvarsspel. Och vi vet att vi har spelare som kan göra målen. Det är extra skönt idag när vi kan trycka in 5 stycken. Vårt powerplay blir bättre och bättre. 2 fantastiska målvakter. Det är klart, de kommer hjälpa oss under hela säsongen. Men vi har växt ihop som grupp. Det har varit, jag menar, det första turneringen för säsongen. Alla är här med sina bästa lag. Och vi visar att vi kan konkurrera. Men vårt stora mål är VM i USA i april. Och då ska vi vara som bäst. Du nämnde målvakterna där, men kan du nämna några fler som du tycker har stuckit ut här på ett positivt sätt? Nej, men jag tycker Ljungman bara växte under turneringen här också. Egentligen hela den kedjan där med Eklund och Hedlund också. Gjort det väldigt bra. Sion, assisterande kapten, tycker jag väldigt gediget arbete. Torgersson också som assisterande kapten, både som ledare i gruppen och som spelare på isen, gjort jättebra. Egentligen så här, backbesättningen också tagit stort ansvar. Så att, men de är väl de som ska ta lite extra ansvar och har gjort det också, tycker jag. Och nu åker ni hem imorgon här från Slovakien. Hur kommer ditt jobb se ut här framöver? Ja, nu blir det scouting. Nu blir det ett antal veckor innan serierna börjar, mitten av september. Och därefter liksom scouting. Vi har ju nästa turnering i november hemma i Sundsvall, 5 nationers. Så det ska bli spännande såklart också. USA kommer dit igen, men då har de, som jag kallar för Plymouth-laget, det andra laget med där. Så kommer också spela mot Schweiz. Det är inte omöjligt att det dyker upp lite nya spelare. Det brukar hända mycket nu. De går årskurs 2 på gymnasiet och det är många som vill vara med i laget här såklart. Jag vill ändå öppna dörren för konkurrens. Så att jag hoppas kunna ta in lite nya spelare också för att öka upptrycket inför det som kommer skall då sen i april.